Ganska enkelt. Ja, jag gjorde ju allting. Jag kommer få göra allting. Planera stationen. Är det din telefon? Nej, jag har ingen telefon. Är det din? Jag har inte ens några fickor. Jag får inte plats med någon telefon. Får vi lite uppdragning på? Ja, kan vara något viktigt till någon. Tiden. Kan inte ens hitta en volume-telefon? Ja. Ni har väl inte dödat alla zombies än? Ja, men det tar ju sin tid. Jag vill ha dem döda. Nu! De står utanför min dörr och krafsar. Det börjar bli irriterande. Jag kan inte ens få min middagslur. Kom så fort du kan. Ja, det hoppas jag. Lägg på slav. Get to the shopper! Come in, boss! Nina 2! Du är min bästa synliga vän. Och din enda. Förlåt. Alltså, dörren gick i baklås. Jag kunde inte hjälpa dig. Det minsta du kan göra är i alla fall ge mig vapen så jag kan döda de här zombisarna. Ja, kom med. Jag kan hjälpa till också. Jag har en egen pistol från 1920. Nu kör vi. Zombies! Om du vill ha 1 miljon småmynt så får du gå och köta resten av sångerna ikväll. Det är lugnt. Bara gå. Och köta. We'll be right back.
Men ingen vill styra dem. Jo då, med de rätta medlen kan man. Jag kan sända mina järnvågor så att de gör precis som jag vill att de ska göra. Det är ju helt sjukt. Nej, det är genialiskt. För genom att hela den här byn är zombies så kan jag bestämma hur de ska rösta. Och att de ska rösta för mig i nästa val. Din politiker! Jag är så ondskefull. Och säg hallå till min lilla vän. Presidenten är borta. Oj! Är det din?